قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. بميرهم إيشكت إن شاء الله فالله سمصور إلى الله سمجاسر فرات ديفر بستمت att klockan 17 så skulle vi ha lektion. Och det är också sker, inshallah. Så vi ber om ursäkt för dem som gör annat, om det stör dem. All tacksamhet till Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom och vi ber honom om stöd. Och vi ber honom om förlåtelse för det onda av våra gärningar. Och vi ber Allah subhanahu wa ta'ala om skydd om det onda som finns i oss och det onda som vi gör. Den som Allah subhanahu wa ta'ala vägleder kan ingen missvägleda. Och den som Allah subhanahu wa ta'ala missvägleder kan ingen vägleda. Idag inshallah ska vi prata om de sista punkterna i profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallams liv. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallams liv är det största, man kan säga, katastrofet som kan drabba varje muslim. Om du har haft en svårighet, om du har gått igenom någonting som är jobbigt i ditt liv, så tänk på att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har dött, så kommer du att känna att den svårigheten, den prövningen, det du går igenom, är egentligen mindre i storlek än att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har lämnat denna världen. Det återberättas att det fanns en sahabia som heter Ummu Ayman. Ummu Ayman. Den här Ummu Ayman, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam brukar besöka henne. Besöka henne för hon var en av de största kvinnliga sahaba. Sahaba, så profeten sallallahu alaihi wasallam, sahabiyat, så profeten sallallahu alaihi wasallam brukade besöka hennes hus av hans goda akhlaq. Så när han dog alaihi salatu wasallam, så Umar och Abu Bakr sa till varandra, låt oss göra som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam brukar göra och låt oss besöka Ummu Ayman. Så de åkte hem till henne, de hälsade med islams hälsning och de kom in. Så hon grät. Så Umar och Abu Bakr radiyallahu anhum förstod att hon gråter på grund av att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam inte är med dem. För att när hon fick besök innan av dessa ädliga två stora män, Umar och Abu Bakr, så brukar det finnas en tredje eller en första av dem. Och det brukar vara profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Men nu besökte de henne och bland dem finns inte profeten. Så hon grät. Så de förstod vad hon gråt för. Så sa en av dem till henne, ja Ummu Ayman, varför gråter du? Vet du inte att det som finns hos Allah är bättre för hans profet än det som finns här i dunia? Så hon sa, Wallahi, jag gråter inte för det, för jag vet och jag är säker på att det som finns hos Allah till hans profet är bättre än det som finns i dunia, men jag gråter över att wahi har slutat att komma ner. Jag gråter över det här att Jibril kom ner med order från Allah subhanahu wa ta'ala hela tiden. Det här har brytits ner från jorden. Och detta är det som gör mig så sorgsen. Så de började gråta alla tre, radiyallahu anhum och ardahum. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallams förlust ifrån dunia är en jättestor sak för varje muslim, och det är så det borde vara. För att han är den personen som du älskar mer än din far, du älskar mer än din mor, du älskar mer än dig själv. Yani du följer profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam om du verkligen vill älska Allah, då ska du komma och göra exakt som profeten sallallahu alaihi wasallam gjorde och följa hans spår. Det är därför ulama i tafsir, när de talar om den versen i surat Ali Imran, då Allah subhanahu wa ta'ala säger,
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Dann wäschen in Surat Ali Imran, Ulama säger, den Erprövningswäschen, den Wäschen, do Allah säger, Propheten säger, att Allah ska säga, att han ska säga, yani. Om ni älskar Allah så följ mig. Följ vem? Följ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så kommer Allah subhanahu wa ta'ala att älska er och förlåta er för era synder eller onda handlingar. Så därför det här är en prövningsvers. Älskar du Allah? Då måste du följa hans profet alaihi sallallahu alaihi wasallam. I hans fotspår. Det finns ingen människa som du följer till pricken och det är rätt att göra förutom profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala har talat i Koranen om ett folk som följer varandra. Men Allah subhanahu wa ta'ala talade om att de var inte lyckliga, de är olyckliga för de följde varandra. Ha? Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, om de gör någon synd så säger de vi har funnit våra föräldrar på samma sak. Exempel. I en annan exempel, Allah säger, de säger inna wajadna abana ala umma. Vi har hittat, vi har varit, våra förfäder har varit så och vi är så. Så att följa, det kan vara allt, det är inte alltid rätt förutom när det gäller profeten Muhammad sallallahu alaihi. Det gäller inte att du följer din far eller din mor eller din familj eller din släkt eller din kultur. För allt detta brister. Föräldrarna kan brista. Kulturen brister. Du själv brister. Men det finns en person som inte brister. Och det är profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det är därför Imam Malik, när han satt i profetens moské och han ville lära hans elever en stor läxa i islam. Vad sa han till dem? Han sa alla tar man ifrån och man lämnar tillbaka. Jag sitter och pratar nu. Jag kan göra fel. En bror kan säga, achi, det här som du sa är fel. Alla man kan ta ifrån och man ger tillbaka till honom. Man säger nej, det här är fel. Han sa vad Imam Malik? Illa sahib hadha al-qabr. Förutom den här personen som ligger i den graven, alayhi sallallahu alaihi wasallam. Han är den personen som man följer till pricken blint och vet att man är rätt. Man behöver inte känna att det är rätt eller fel. Varför? För profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala säger وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى. Inte ett ord kommer ur honom av lust. Inte en handling kommer ur honom bara så här. Nej. Allah subhanahu wa ta'ala har redan gjort honom som exempel för mänskligheten. Det är därför alayhi salatu wassalam han har gått igenom alla situationer som en människa kan gå igenom. Han var föräldralös. Han var föräldralös. Han växte upp fattig. Han blev rik. Han gifte sig med en äldre kvinna. Han gifte sig med en yngre kvinna. Han bortkastades från sin stad. Var på flykt. Han fick en egen stad att styra över. Han var i slagfältet som ledare. Och det hände att han var ensam i slagfältet. Det gjorde han. Folk accepterade hans da'wa. Andra var emot hans da'wa. Vissa människor kom till honom med kärlek. Andra kom till honom med hat. Så om du tittar på hans liv, alayhi salatu wassalam, vad är det du vill gå igenom i ditt liv? Du kommer finna att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, du har honom som exempel i ditt liv. Ung, medelålders, gammal man, rik, fattigdom, sjukdom, hälsa, glädje, sorg. Hans barn, vissa dog i hans liv. Vissa av hans fruar dog i hans liv. Vissa av hans barn levde efter honom. Ha? Vissa av hans fruar levde efter honom. Någon kan säga till mig, vad menar du de levde efter honom? Vad lär vi av profetens liv att de levde efter honom? Nej, du lär dig hur han hade sabr om att de här är efter honom. Du lär dig hans sista stund nu hur han var.
Han visste att han skulle lämna världen, men Hassan är kvar, Hussein är kvar, Aisha är kvar och så vidare radiyallahu anhu. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, glömmer inte säga alaihi sallallahu alaihi wasallam, som Allah subhanahu wa ta'ala säger och Allah talar sanningen. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أسوة حسنة. Det är en bra förebild, en perfekt figur att följa. Alayhi salatu wassalam. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Till den som har ett mål om akhira, om Allah subhanahu wa ta'ala, så är profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam en perfekt figur. Men om du vill ha dunya, om du vill vara en person som är i vilken fotspår som helst, nej, det finns många. Det finns många mörkelse. Allah säger vad? Det finns ett ljus. Ett ljus. Men mörkelsen är med många. Du kan följa en fotbollsspelare och försöka vara i hans spår. Och han leder dig, wal'iyazu billah, kanske till Jahannam. Du kan följa en sångare och du följer hans spår och han leder dig, wal'iyazu billah, till Jahannam. Du kan följa en kvinna och följa hennes spår om hon är dålig och hon kan leda dig till Jahannam. Du kan följa en pappa och vad är hans spår och han kan leda dig till Jahannam. Men om du vill att du ska ledas till paradiset, det finns en enda väg. Och det är profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam som är den som bär flaggan i den där vägen. Alaihi salatu wassalam. Det är därför vi lär oss hans sira. Och det är därför vi pratar om hans liv. Och meningen som jag påminner er om. Varför pratar vi om slutet av hans liv och inte i början av hans liv? Det är för att vi vet att vi är i slutet av Ramadan. Och vi vill säga till varandra. Profeten. Som de kom till honom en sahabi. Och kunde säga, ja Rasulullah, jag har gjort den synden. Be Allah om förlåtelse till mig. Profeten säger, må Allah förlåta dig. Kallas garanterat förlåten. Ha? Men profeten sallallahu alaihi wasallam har lämnat världen, dog. Och så som du har en chans idag i Ramadan i de 10 sista, och du har en chans att bli förlåten, du har en chans att kanske finna Laylat al-Qadr om inte det har varit, du har en chans att Allah subhanahu wa ta'ala ska fria din nacke från elden, så som Allah subhanahu wa ta'ala, som profeten säger, han befriar nacker ifrån elden varje natt av Ramadan. Men den här chansen kommer att ta slut. Vad vill vi göra? Vi vill förebli på samma väg så som sahaba. Efter profeten sallallahu alaihi wasallam, de stannade kvar på samma väg tills Bilal radiyallahu anhu, efter lång tid efter profetens död, i Sham, i Levanten, han satt där i sin dödsbädd och han sa, imorgon träffar vi de kära, Muhammad och dess nära. När Abdurrahman ibn Auf syster, som var gift med Bilal radiyallahu anhu, när hon grät för att Bilal håller på dö, så han sa till henne, varför gråter du? Imorgon ska vi träffa de kära, Muhammad och dess nära, alayhi salatu wassalam. Det här var de sahaba radiyallahu anhum. Jag berättade för er om Sa'id Abu Musa al-Ash'ari, som när profeten sallallahu alaihi wasallam lämnade världen, han var 9 år, men han var kvar på den vägen. Och han återberättade massor med hadiser. Och han säger, haddathani Rasulullah, profeten sallallahu alaihi wasallam har återberättat att han har sagt. Vi har exempel som Abdullah ibn Abbas, som var en liten ung pojke när profeten sallallahu alaihi wasallam dog. Men ändå så, subhanallah, han förblev på den vägen. Till slut, ända tills han var en gammal man och han blev blind. Och han började dikta sin kända dikt. Han började säga, om Allah har tagit bort ljuset ifrån mina ögon, så har Allah gett mig ett ljus i mitt hjärta. Detta sa han när han var en gammal man, Abdullah ibn Abbas. När var det profeten sallallahu alaihi wasallam dog? Långt tidigt i hans liv. Och samma sak Ramadan. Ramadan kommer att ta slut. Det här fina som vi ser kommer kanske inte vara efter några dagar. Men vi vill vara på samma väg. Vi vill vara på samma väg. Därför påminns vi om den ädligaste, den mest person som gav styrka till sahaba att stanna på vägen, det var profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Men när han dog, de lämnade inte den vägen.
De bytte inte väg. De avvikades inte, utan de var kvar tills de mötte Allah. Och så vill vi vara. Vi vill inte vara Ramadan-muslimer. Vi vill vara muslimer för alltid. Vi vill inte vara, om det är rätt ord att säga mellan parentes, ramadanister. Ramadanister. Ramadan, mashallah. Ramadan, du missar inte salat. Ramadan, du är masjid. Ramadan, du är så. Men vad händer efter Ramadan? Vad händer efter Ramadan? وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ Allah säger. قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُولُ Muhammad är en profet. De har föreblivit profeter innan honom. أَفَإِمْ مَاتَ أَوْ قُتِلًا قَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ Om han dör eller blir mördad, ska ni då vända tillbaka? وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَىٰ أَعْقِبَيْ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْءٍ Den som vänder tillbaka kommer inte skada Allah någonting. Allah säger i hadith Qudsi, Ya ibadi, innakum lan tablughu durri fatadurruni. Mina tjänare, ni kommer inte ens nå någonstans så att ni ens kan skada mig. وَلَنْ تَبْلُغُوا نَفْعِي فَتَنْفَعُونِي Och det är så att när ni ber och gör salat och dyrkar Allah att ni når en plats då ni gynnar mig någonting. Allah subhanahu wa ta'ala säger det till oss i hadith Qudsi. Han säger till oss, فَمَنْ وَجَدَ خَيْرًا فَلْيَحْمَدِ اللَّهِ Han som tittar på sina egna handlingar och finner khair, finner att han gör gott, han ska säga alhamdulillah. För att det finns ingen ni'ma förutom från Allah. När du ber, när du är mässig, när du fastar, det är också från Allah. Det är också från Allah. Du kan inte säga jag har gjort så, ja Allah. Nej, du ska säga alhamdulillah att jag gjorde så, ja Allah. Tacksamhet till dig att jag har gjort så, ja Allah. För att Allah säger, wa ma bikum min ni'ma fa min Allah. Finns ingen gåva, gott, förutom det är från Allah. Ingenting som du har förutom det är från Allah subhanahu wa ta'ala. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, som jag berättade för er innan vi stannade, då han befriade de som var hans tjänare och han gav ut sina vapen till islam. Han hade utrustningar alaihi salatu wassalam, svärd och så vidare som han använde i jihad fi sabilillah. Han gav det tillbaka till Bayt al-Mal al-Muslimin. Han gav det tillbaka till muslimernas yani, lager eller varuhus där de varade saker som är sadaqa och så vidare. Och han gav inget arv. Han lämnade inget arv till Hassan, till Hussein. Han lämnade inget arv till Fatima, sallallahu alaihi wasallam. Han lämnade inget arv. En gång efter profetens död, och det var inte så långt efter, Abu Huraira radiallahu anhu gick ut till marknaden. Han gick ut till Medinas marknad. Så han såg till alla som var i marknaden. Allah tjänare. Allah tjänare. Kom till moskén. Profetens arv håller på att delas ut. Profetens arv håller på att delas ut. In i här och profetens arv delas ut i masjid. Så alla lämnade sina saker och de sprang in till masjid från alla dörrar. När de kom in, de tittade runt. De såg en ring, de har hadislektion. En ring, för att det var så under sahabas tid. Pelarna som var i moskén, de hade olika pelare. En pelare, de hade hadisläran. En annan pelare, de lärde sig tafsir. En annan pelare, de lärde sig fiqh. Folk satt i runda ringar och de lärde sig. Så som det är nu i vissa muslimska länder fortfarande. Och också i Medina moskén också. De gör så fortfarande den här grejen. Mauritanien till exempel, de gör så. I Yemen, de gör så. I Saudiarabien också, i Medina moskén, det finns så. Jag tror Mekka också, det finns så. Det här att man sitter i ringar och lär sig olika islams lektioner och islamska lära. Så när de kom in, de sa till Abu Huraira, Ghafar Allahu laka ya Abu Huraira. Må Allah förlåta dig Abu Huraira. Var är profetens arv? När folk tänker på arv, de tänker på vad? Money, cash, de tänker pengar. De sa till honom, Allah förlåta dig. Var är profetens arv? Han sa, det här är profetens arv. Det här, hadith, sunnah, Quran, fiqh. Det här är profetens arv. Vet ni vad är problemet, mina ädliga bröder? Med oss, och jag pratar om mig själv. Jag säger oss.
illa ma rahim Allah, förutom få av oss som Allah har gett dem den gåvan. Vi lider av en sjukdom som heter dålig ambition. Om jag har fel, säg till mig, men jag har den sjukdomen. Kanske någon, inshallah, ni har inte det. Vi har en sjukdom som heter dana'atil himma, ma fi'lu himma. Vi har inte ambition. Vad är ambition? Vad betyder ambition, Haider? Vad är ambition? Förklara till mig. Jag frågar dig för jag vet att du vet, inshallah. Vad är ambition? Il himma. Vilja att göra saker. Hur många av oss går igenom detsamma som de första går igenom när det gäller att söka kunskap. Imam Bukhari, mina ädliga bröder och systrar som hör oss. Imam Bukhari, han samlade sin bok i 17 år. I 17 år i sträck. Han går från stad till stad, ibland gående, ibland med en kamel, ibland med en häst, ibland med en, yani, ett redskap, ibland till fots. Från stad till stad i 17 år för att samla den boken som vi kanske kan ha den i bokhyllan i 17 år och vi läser inte den. Så vad är problemet? Vi har samma ögon, vi har öron. Vi har två fötter. Det är inte så att de förra var supermän. Nej. De förra var också människor. Men det handlar om ambition, vilja. Vilja att göra saker. Vad är det som gör att det finns en bror här som leder Koranen? Men det finns 100 lika gamla som honom. Men de kan inte klara av att gå upp från hans plats och ta samma ställning. Vad är problemet? Vi måste fråga oss själva, vad är problemet? Varför är det brist i moskéer på någon som gör khutba? Varför är det alltid det finns en imam? Om han inte finns, det är katastrof. Folk kan vara 300-400, de sitter och tittar på varandra. Ska vi ha khutba idag eller inte? Varför är det så? Jag säger inte nu att jag klagar på en någon moské, men jag säger att vi som är här, som de flesta, mashallah, är unga, de måste börja ställa in en ny inställning. Att om du, subhanallah, vet ni vad ulama säger? Om du lär dig varje dag 5 ayah av Koran. 5 ayah. Du kommer bli färdig med Koran på 3 år eller någonting. Kan någon rätta mig? Hur mycket var det? 5 ayah bara varje dag? Jag tror det var 3 år. Okej, om du inte har den ambitionen, om du inte har den här viljan, i 3 år, du kommer sitta kvar efter 3 år och du är fortfarande juz'amma. Vad är felet på mig? Vad är felet på dig? Det är därför Imam Ibn al-Jawzi, han skrev en hel bok som jag har sett med mina egna ögon, Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini, en muhaddis i Egypten. Han sitter och försöker förklara den boken. Vet ni vad det är för bok? Det är en bok som heter Sayyid al-Khatir. Imam Ibn al-Jawzi kallade den för Sayyid al-Khatir för att det var en bok som han skrev innan han sov. Bara de saker som kom upp i hans huvud, han fångade dem. Det är som att han fångade, yani boken heter Tankens fångst. Tankens fångst. Han sitter och tänker på att den här mas'ala betyder så och så. Aha. Han skrev en hel bok på det sättet. En bok som fortfarande till idag ulama sitter och förklarar. Vet ni vad han säger i den boken? Han säger innama al-buka'u ala khasasatil himam. Man ska inte gråta över en bror som kanske är blind. Man ska inte gråta över en bror som har ett handikapp. Sheikh Kishk, rahimahullah, i Egypten, han var blind. Han brukar kallas för lejonet av Minbar. Blind man, han var blind. Första ögat gick bort när han var ett litet barn. Andra ögat gick bort när han var 17 år. När han stod upp och gjorde khutba, hela världen spelade in till Libya, till Syrien, till Algeriet, till så.
länder, folk i världen lyssnar på hans khutba och många vägledes. Och än till idag i Islamway, mest människa som folk lyssnar på, det är Sheikh Abdulhamid Kishk, och han är död sedan 98. Och denna mannen var blind. Kolla vilken ambition, vilken himma. Är det synd? Ska vi gråta över att han är blind? Eller ska vi gråta över oss själva som har två ögon? Men vi använder dem mest på tv. TV-spel. Serier. Sitta och kolla på Ronald, jag vet inte vad, och Mess vad, och alla de här fotbollsspelare som inte la yugni wa la yismi min ju', varken de ger dig nytta i din eller dunja. Du varken idrottar som dem så du gör något nyttigt, eller så är det så att när du tittar på dem, de ger dig någonting som är nyttigt för dig, att du blir något mer än vad du är. Vi måste ställa in en klocka här inne, mina bröder och systrar. Vi måste vakna. Vi måste hälla på oss själva lite kall vatten. Vet ni vad det är för vatten? Imanvatten. Vi duschar varje dag. Vi gör rent oss varje dag. Men vi måste göra rent skräpet som finns här inne. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den ädligaste mannen, han har inte lämnat pengar. Om pengar var någonting, han skulle vara den rikaste av alla. Men han har inte lämnat pengar, han lämnade kunskap. Han säger alaihi salatu wassalam i hans testament i Hajjat al-Wada' taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada kitab Allahi wa sunnati. Jag lämnar bland er det som om ni tar hand om, ni kommer aldrig att missvägledas, aldrig. Och profeten säger aldrig det, Allah säger aldrig. Vilka saker är det? Allahs bok och hans sunna. Allahs bok och hans sunna som jag brister i, många brister i. Vi måste tillbaka. Tillbaka till det som tar islam tillbaka. Tro inte att islam är i sin sits idag på grund av att det sitter en person som styr. Nej, han som styr, han är azab på oss för att vi har lämnat våra positioner. Han som är orättvis och styr och göra haram saker och kanske gå ut från islam, han är azab på oss. För att om vi alla går tillbaka till vad Allah vill och vad profeten vill, så kommer den som var bland oss och styra den bästa av oss. Det är därför Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, när det kom till honom en av khawarij och han sa till honom, han ville yani prata illa om Ali radiyallahu anhu, han sa ja Ali framför folk, ja Ali. He kom de säger på Umar och Abu Bakrs tid, det var bra. På din tid, det fitna. Vet ni vad Ali sa? Han sa för att på Umar och Abu Bakrs tid, det var sådana som mig som de styrde. Men på min tid, det är sådana som dig som jag styr. På Umar och Abu Bakrs tid, det var sådana som mig. Det var Ali, Talha, Zubair, radiyallahu anhum. Det var de som Umar och Abu Bakr styrde. Muad, Muawaz, dessa sahaba, det var dem. Men Ali så på min tid, det är en som du som jag styr, därför det är problem. Och han pratar hikma. Ali ibn Abi Talib, han har hikma. Det är därför mina ädliga bröder, profeten sallallahu alaihi wasallam, lämnade inte för Fatima radiyallahu anha pengar, lämnade inte för Fatima radiyallahu anha slott. Han lämnade till henne som han sa till henne, ja Fatima. När hon frågade honom, hon sa till honom, pappa, jobbet är svårt för mig hemma. Kan inte du ge mig en som hjälper mig, en liten tjänare som kan hjälpa mig hemma? Profeten kom till henne på kvällen. Han satte vid sängen och hon och Ali satt i sängen och hon skämdes. Hon är Sayyidat Nisa'il Alamin. Hon är Sayyidat Nisa'il Alamin. Ledarna av alla kvinnor på domedagen, det är Fatima. Det återberättas att Fatima radiyallahu anha, hon kommer komma på domedagen med en klädsel, yaghbituha alayhi al-awwaluna wal-akhirun. Alla i ard al-mahshar, alla som står på domedagen, när de ser henne, de önskar att de var i den sitsen. Hon är kvinnan som dog 24 år radiyallahu anha och ardaha. Hon är i den positionen hos Allah.
Propheten, han kom till henne och jag säger det här till alla systrar som hör mig. Hon blev blyg och hon sitter med sin man. Att hennes pappa kom in och satte sig i sängen. Vet ni vad Fatima säger mina systrar som hör mig? När de frågade Fatima radiallahu anha. Ja Fatima, vem är den bästa kvinnan? Hon sa den bästa kvinnan. Hon som inte ser män och män ser inte henne. Hon som inte ser män och män ser inte henne. När hon skulle dö radiallahu anha och ardaha. Bara för att berätta så här en bild från Fatima. När hon skulle dö radiallahu anha och ardaha. Det kom till henne en vän till henne som heter Zainab. Så hon sa, wallahi jag skäms. Hon sa, vad skäms du för jag Fatima? Hon sa, när de bär mig. Jag vill inte att någon ska se min storlek av kropp. Alltså då jag ligger i den där vita. Jag vill inte att någon ska ens kunna säga. Fatima var så stor, var så liten, var så här. Jag vill inte ens någon skulle göra det. Från den dagen i islam. De la den där som man lägger en död person i. Och sen det täckt. Det var efter Fatima. Det är hon som har ajrit det där. För att hon vägrade som död, inte som levande, som död, att när de bär henne, män ska kunna se henne så. Hon sa, gör inte så med mig. Gör inte så med mig. Fixa till mig, lägg in mig en sån här trägrej, så när ni bär mig, folk ser trädet, de ser inte mig där inne. Det här är till alla systrar jag säger. Inte parfym och smink och göra fitna för folk. Och sen vill ha samma status som Fatima. Nej. Islam är handling. Våran islam. Det är inte som de andra religioner. Jesus love you, Jesus love you. Nej. Profeten love you, Jesus love you. När du följer vad Allah älskar. Vi lovar inte folk här blommor och rosor. Och som de där som säger. Jalla kom in till oss. Lejonet kommer bo med människan. Och människan ska bo med lejonet. Vad ska vi göra? Ska vi bara göra kuffer och stanna där och lejonet kommer äta det, inshallah? Nej. Det är väldigt viktigt. Det är väldigt viktigt att veta att islam är handling. Du gör, du bäddar, du sover. Det är islam. Profeten sallallahu alaihi wasallam, en av hans sista handlingar var, han kallade in sina fruar. Och han började göra maw'iza till dem. Varna dem för akhira. Varna dem för domedagen. Han visste att han ska dö alayhi salatu wasalam. Khalas. Yani, det gick så långt att han gav ut sina svärd. Han som var en mujahid i hela sitt liv alayhi salatu wasalam. Han visste att han ska dö så han gav ut sina svärd. Han gav ut sina tillhörigheter. Så han ropade på sina fruar. Och han började göra en maw'iza till dem. Och varna dem för Allah subhanahu wa ta'ala. Sedan ropade han in på sina barnbarn. Han ropade in på Hassan. Han ropade in på Hussein. Och han började göra dua till dem. Och han började säga till folk att de ska ta hand om dem. Sedan han ropade in på den killen som han älskar mest. Bland sahaba. Vet ni vem det är? Killen. Abu Bakr är gammal man. Inte Ali. Ali också äldre. Osama, må Allah göra dig som Osama. Osama. Osama som hade en näsa som det återberättas i hans biografi. Hans näsa var sån afrikan. Har ni sett afrikansk näsa? Osama var svart man med afrikansk näsa. För att hans mamma är vem? Ummu Ayman al-Habashiyya. Hans mamma är från Abyssinien. De här delarna som är Etiopien, Eritrea, Somalia, Djibouti, allt det där kallas Abyssinien. Det kallas Abyssinien. Hans pappa var Zaid. Hans mamma var Ummu Ayman. Så han tog sin mammas utseende. Det är därför en gång Zaid kom till profeten, han klagade. Han sa, ja Rasulullah, Osama liknar inte mig. Han är för mycket, han är mörk. Så profeten sa till honom, ja Zaid. Har du inte sett kameler när de är i flock? Ser du inte bland dem en röd och en gul? Han sa, naam ja Rasulullah. Han sa, varför? Han bara för att kanske det är blodet. Det har funnits en annan kamel så det blir blodet. Profeten sa, och det är samma sak.
Sen kom det in en man medan Osama och Zaid sov. Förlåt, jag ska göra så. Osama och Zaid sov tillsammans. Osama pojken, Zaid radiallahu anhu. De sov. Så kom det in en man som på arabiska, det är sådana män som vet. De vet, de kan kolla på dig. De säger, Abdelghani, han är son till fulan. De är sådana duktiga, vet. Sådana beduiner. Så han sa, de här fötterna, de är från varandra. Han är svart fot, han är vit fot. Så när han sa det till profeten, så profeten blev glad. Han ropade på Zaid. Han säger, Zaid, kom, kom, kom. Han är lite mörkare än dig, eller hur? Kolla vad han säger. Vad sa du nyss? Han sa, när jag såg de två sova, jag såg fötterna ifrån varandra. Han sa, där ser du. Jag vill säga vad med det här. Jag menar inte att han är mörk, han är svart. Nej, jag vill säga att profeten sallallahu alaihi wasallam, han tittar inte på utseende. Han tittar inte på om den sahaben är vit, eller den sahaben är blond, eller den sahaben är mörk. Profeten sallallahu alaihi wasallam tittar på iman, på Allah subhanahu wa ta'ala, vad Allah älskar. Så profeten ropade på Osama som han älskade. När Osama var liten, profeten brukade ta Hassan här och Osama här. Och bära dem två så och säga, å Allah, jag älskar dem, så älskar dem. Jag älskar dem, så älskar dem. En gång det återberättas att Osama ramlade i Aishas hus. Så han öppnade, pannan öppnades. Så han grät, han var ett litet barn. Vad dog hans pappa? Varför pratar jag om Osama och profeten? Jag pratar inte om hans pappa så mycket. Hans pappa hade dött innan i Mu'ta. Han var den som var amir för sahaba när de krigade mot romarna. Och sen han dog. Och profeten sallallahu alaihi wasallam sitter i minbar. Och han säger, nu har Zaid stupat. Och profeten gråter i minbar. Och sen profeten sallallahu alaihi wasallam efteråt går ner. Och han går till deras hus. Och han kramar barnen. Så profeten älskade Osama ibn Zaid väldigt mycket. Så profeten sallallahu alaihi wasallam ropade på honom. På Osama. Och Osama var en av dem som tvättade profeten sallallahu alaihi wasallam. En av dem som tvättade profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vad vill jag säga med det här, mina ädliga bröder? Jag vill säga att Allah subhanahu wa ta'ala säger, ya ayyuhannas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila. Varför? Lita'araf. Inna akramakum inda Allahi, inna Allah alimun khabir. Se titta och säg till mig, han är hawiya och jag är hawiya. Han är habardigil, jag är habardigil. Han är shiptar och jag är shiptar. Han är ashkali och jag är ashkali. Må Allah förbanna alla sådana här saker om inte det för Allahs skull. Det enda som spelar roll, han är muslim, du är muslim. Han är din bror, du är hans bror. När vi står i salat tillsammans, väljer vi tillsammans en hawiya och en hawiya, en shiptar, eller den som kommer först står. Jag menar allvar. Vem står i raden? De som kommer, eller hur? En svensk bror, vad heter det? Abdullahi, han är svensk. Abdullahi kommer här. Det kan komma Abdelghani från Somalia. De ställs bredvid varandra. Det här är vad Allah älskar. Det här är vad profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam älskar. Det är därför profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, när han älskade sahaba, det var inte för honom att Abu Bakr är arab och Salman är från Persien. Nej. Profeten alaihi sallallahu alaihi wasallam brukade säga, Salman är från oss, är från våra hem. Salman är från våra hem. Profeten brukar säga. Vet ni vad Salman brukar säga? Salman radiallahu anhu brukar säga, Abi al-Islam la abali siwahu idha iftakharu bi Qais aw Tamim. Om folk säger, vi är från Qais, arabernas farfader, jag är från Bani Tamim, de riktiga krigare bland araber, jag är muslim, brukar han säga. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han ropade in Osama, den här mörka pojken som han älskade. Och det återberättas, Osama säger, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han började, han är sjuk så han kunde inte prata. Osama sa, jag bara såg att han pekade på mig och han pekade uppåt.
och han började mumla. Han gjorde så. Så Osama radiallahu anhu sa, jag fattade att han gjorde dua till mig. Allahu akbar. Önskar inte du var du'adagan. Allahu akbar. Tänk dig subhanallah. Men må Allah göra att vi inte missar profeten inshallah i akhira. Han började göra dua till den här pojken, lilla pojken som var 19 år när han led sahaba radiallahu anhum senare, efter profetens död. Efter detta, mina ädliga bröder, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de gick ut från honom och Aisha radiallahu anha, det var fajr, det kom in fajr och det var yom al-ithnain, en måndag, år 11 av hijra, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Efter medan sahaba var i fajr, han öppnade sin gardin så han såg dem. Han såg Talha, Zubair, Ammar, alla de här som de gått igenom allting. Och han såg Abu Bakr var den som led dem. Och Abu Bakr led 17 salah. 17 salah. Och profeten sallallahu alaihi wasallam var sjuk. Så han såg dem. Så när sahaba såg profeten alaihi wasallam, som ulama säger, kadu an yaftatinu. De var nästan på väg att lämna salat. Du vet, de är så glada. Profet, du vet, de är så glada. Anas radiallahu anhu, han säger, wallahi, vi nästan lämnade salat. Av glädje. Profeten gick upp på ben. Han gick upp på ben. Han är på sina ben. Så profet sallallahu alaihi wasallam, han gjorde så till dem. Yani, be kvar. Sen han stängde gardinen. Ulama säger, som att han tog sista farväl av dem. Som att han tog en sista farväl av dem. Sen han satte sig in i rummet. Duha kom in. Så han satte sig med Aisha. Och Aisha satte sig bakom honom. Och hon höll honom. Han var här i hennes famn. Så kom in Abdurrahman ibn Abu Bakr, hennes bror. Så profeten sallallahu alaihi wasallam kollade på hans miswak. Men han kunde inte prata. Så hon sa till honom, vill du ha den, ya Rasulullah? Så han gjorde så här. Med hans huvud, alaihi wasallam. Så Aisha tog miswaken. Sen hon lenade den till profeten och hon säger stolt, jag är stolt att min sista sak som blandades, det var min och hans saliv, alaihissalam. Så hon blandade den till honom. Sen hon gav honom den. Hon säger radiallahu anha, wallahi, jag har aldrig sett honom gör finare siwak. Som att han förberedde sig. Ja, akhi, var en sån. Var en sån. Låt oss vara en sån. Låt oss vara sådana. Kommer vi inte dö? Wallahi, vi ska dö. Wallahi, om du är världens rikaste person, du ska dö. Om du är den mäktigaste brodern, du ska dö. Var en sån. Var en sån när din sista dag kommer. Du använder siwak, inte en cigarett. Var en person när sista timmen kommer. Du luktar misk. Du har gjort wadu. Du har gjort salat. Inte en person som, auzubillah, den ena han har varit med en kvinna eller den andra han har, hans hand luktar cigarett. Eller precis innan han har kollat på en film. Auzubillah. Förbered dig för den här dagen. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han tog siwaken. Han använde den. Sen Aisha radiallahu anha så. Han tittade uppåt. Och han började säga, ma'a alladhina an'amta alayhim minan nabiyyin was siddiqin والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سنهم بريسية الصلاة الصلاة. لسنني لسن أبو بروفيتن سي أنت أبو معاذ بروفيتن صو إسست أود الصلاة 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 وما ملكت أيمانكم وإير فري وردني هار أند إير مك صلاة صلاة صلاة. سن بروفيتن صلى الله عليه وسلم började säga som Aisha säger radiallahu anha, balir rafiq al-a'la, balir rafiq al-a'la, balir rafiq al-a'la. Jag väljer det höga sällskapet. Jag väljer det högsta sällskapet. Jag väljer det högsta sällskapet. Aisha sa, så jag fattade att han får välja. För att varje profet innan han dör, han får valet. Så hon fattade att han får valet. Sen sänktes hans hand, alayhi salatu wassalam, och hon la honom tillbaka. Och hon visste att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han har dött. När det här hände så hördes gråtet från hans hus. Så Umar radiallahu anhu sa, wallahi, den som säger att han dog,
jag ska kapa hans huvud med det här svärdet. Han har inte dött. Han har åkt så som Musa åkte. Och han ska tillbaka. För Omar kunde inte föreställa att hans vän, hans förebild, han som är värd mer än hans pappa, han som Omar stod med honom och sa till honom: jag älskar dig mer än min pappa och min mamma och mig själv, ja Rasulullah. Att han har det. Sen Abu Bakr radiallahu anhu, han var inte där, så han kom snabbt med en häst. Och när han kom in i masjid så pratade han inte med någon. Han bara gick raka vägen till hans dotters rum. Och han öppnade och han såg profeten sallallahu alaihi wasallam. Och Aisha hade lagt en lakan på hans huvud alaihi sallallahu wasallam. Så han tog bort lakanet och han började gråta. Och han började säga: tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah. Wallahi, du är så tajib, så vacker, så fin, död som levande ya Rasulullah. Du är så vacker, död som levande ya Rasulullah. Sen han sa sitt kända tal: wallahi, om du är döden så har du redan smakat på döden redan ya Rasulullah. Och Allah ska inte skriva för dig två gånger att du dör om. Han menar när han blev förgiftad. Sen han gick ut från moskén stark. Först han grät i sin dotters hus. Och han grät och han började, som det återberättas i Sira, han började pussa profetens kinder och började pussa på hans panna. Sen var det dags för hans roll. För att det finns alltid män som har en roll. Som måste ta sin roll. Som måste vara starka. Kan inte låta känslorna ta över. Du kan inte låta din shahwa ta över. Första bästa tjej i gymnasiet som säger till dig: hej, ha så, skicka till dig alla hjärtans, den där skiten som de har, vad heter det, alla hjärtans vad? Alla hjärtans dag, hon skickar till dig en blomma. Direkt, ja, khalas, i'tikaf botta och salat accepterad, inshallah, vi gör tauba nästa ramadan. Nej, du låter inte känslorna ta över. Du ska vara en man när det gäller. Så Abu Bakr var en man när det gäller. Om det gäller hans känslor, han kollapsade där av gråtande. Men han visste att han måste ta sin roll. Så han gick ut radiallahu anhu. Och han började säga: ja Omar, sätt dig. Så Omar satte inte sig på grund av situationen. Ingen kan klanta någon. Vad skulle du göra subhanallah i den situationen? Ja Omar, sätt dig. Omar satte inte sig. Abu Bakr radiallahu anhu gick till minbar. Han sa inna alhamdulillah. Han började göra hamd till Allah och så vidare. Sen han sa: gott folk, ayyuhannas, gott folk, man kana ya'budu muhammadan, den som dyrka Muhammad, fa inna muhammadan qad mat, Muhammad har dött. Wa man kana ya'budu Allah, och den som dyrkar Allah, fa inna Allah hayyun la yamut, Allah är levande och han dör inte. Och det här meningen som Abu Bakr sa, det var meningen av att Allah gav mig chansen att jag ska prata om det här. Att jag vill stå här idag och säga till oss alla: den som dyrkar Ramadan, Ramadan ska ta slut. Men den som dyrkar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala kommer vara efter och alltid. Om du är en ramadanist, som bara är här för att det är Ramadan, som dyrkar Allah från Ramadan, för att det är Ramadan, som tar en paus från haram för att det är Ramadan, Ramadan min bror och min syster kommer ta slut. Men om du är en bror och om du är en syster som hör mig, som dyrkar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala hayyul la yamut, Allah tar inte slut. Allah kommer vara efter Ramadan så som Allah har varit innan Ramadan. Och detta är meningen till hela lektionen igår och idag. Att jag vill säga till mig själv och till mina bröder och till våra systrar: den som är ramadanist, jag säger till dig, må Allah göra tauba över dig, för att Ramadan kommer ta slut, vad ska du göra sen? Men den som tar Ramadan till en chans att öka sina handlingar, att dyrka Allah efter Ramadan också, jag säger till dig: fuzt biiznillah, du har lyckats. Du har segrat, för att Ramadan är bara en station till vad som kommer efter den. Så Abu Bakr radiallahu anhu sa det här: den som dyrkar Muhammad, Muhammad har det. Och den som dyrkar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala hayyun la yamut.
Sen han läste versen som gjorde att Osman tappade vetandet. Det återberättas Umar ibn al-Khattab som satt och hotade. Han ramlade på sin ansikte. Ramlade på ansiktet. Ali ibn Abi Talib, det återberättades att han fick som en förlamning. Han som är lejon. Han som säger i sina dikter: Ana alladhi sammatni ummi Haydara. كليس غابات كريه المنظرة أكيلهم بالسيف كيل السندرة علي وليون ليون يعني فهنم نادي في سبيل الله نادي كمر إن سم ستريد مت الله هنسير يو ليك مهنم مع الله سفاد سو ليون إذا ست أخونا دنهار ليونت هنس بين كنيت بارهنم هنسات سينير يكين تؤب. Han läste till dem efter a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa imma ta'aw qutilan qalabtum ala a'qabikum. وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ. Muhammad är en profet. Andra profeter har varit före honom. Om han dör eller blir mördad, ska ni återvända och vända tillbaka till det som är haram, till kufr? Och den som vänder tillbaka kommer inte skada Allah subhanahu wa ta'ala någonting. Och Allah kommer belöna dem tacksamma. När Abu Bakr läste det här, sahaba hamnade i en situation. Umar radiallahu anhu, han säger: Wallahi vid Allah, som att det har uppenbarades då. När Abu Bakr läste den versen, som att den här versen har uppenbarades då. Jag fattade då att han dog, alayhi salatu wasalam. Att han dog. Och sahaba, det var inte en dag som det påverkade dem. Det återberättas av Osman att Osman radiallahu anhu arda, en gång han gick i Medina, så han träffade Zubair, så han hälsade inte på honom, utan han gick förbi Zubair ibn al-Awwam. Så Zubair gick till Amir al-Mu'minin. Vem är Amir al-Mu'minin då? Abu Bakr. Han sa: Ja Abu Bakr, vad är det med Osman? Han hälsade inte på mig. Så Abu Bakr hämtade Osman: Ja Osman, varför hälsade inte på din bror? Han sa: Wallahi ya Amir al-Mu'minin, min sorg över profeten, jag har inte ens sett honom. Fortfarande sorgen som jag har i hjärtat över vad hände med att profeten har lämnat oss. Wallahi, när jag gick den här vägen och jag såg brodern, jag har inte sett honom. Om Muayman, jag berättade för er långt efter, Abu Bakr och Umar, de säger: låt oss besöka henne så som profeten gjorde. När de kommer till henne, hon gråter. Vad hände om Ayman? Wallahi, jag gråter inte över att profeten sallallahu alaihi wasallam, det som finns hos Allah är bättre. Men jag gråter över att wahi qad inqata', wahi qad slutat. Och jag säger till oss själva, mina ädliga bröder, och jag ska avsluta med det ordet. Om det jag säger är något rätt, så må Allah ge mig nytta och ge er nytta. Men låt oss göra en sak. Om vi inte har sett honom, alayhi salatu wassalam, om vi inte har sett honom, vi har inte upplevt honom, låt oss leva på hans spår. Så att den dagen vi kommer till domedagen, det ska inte bli som vissa människor. Det återberättas från profeten att det kommer komma män och kvinnor från hans umma, och de kommer nära profeten på domedagen. Så profeten säger: ummati, ummati, min umma, min umma. Så änglarna tar dem. Wal-iyazu billah, ma Allah skydda oss. Änglarna tar dem. Änglarna tar dem och vill kasta in dem i Jahannam. Så profeten springer efter änglarna. Det är hadith. Profeten springer, han säger: det är mitt folk, det är mitt folk. Han är rahma. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Han är rahma för den levande och den döda. Innan han dog, det han gjorde, han gick till baqi', till gravarna. Han gick till gravarna, varför? För att göra dua till de som har dött före honom.
alayhi salatu wassalam. Auch us, hani waran dua. För att en av hans egenskaper som Muhammad sallallahu alaihi wasallam, att han har sparat sin shafa'a, sin dua, så att på domedagen han kan ge det till mig och till dig och till han och till hon och till den och till det. Så han är rahma. Men rahma, det finns också Allah subhanahu wa ta'ala som har gett den rahma. Om du vill att den rahma ska nå dig, var på Allahs väg. För att på domedagen när han springer efter änglarna och säger till dem, min folk, mitt folk, mitt folk. Så änglarna säger, ja Muhammad, du vet inte. De har ändrat efter dig. De har ändrat efter dig. Ändra inte, min kära bror och syster. Ändra inte. Det är därför profeten säger, och jag ska ge chansen till Abu Abdullah, jag ber om ursäkt. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger i hadisen som är sahih, وَمَا أُعْطِيَ أَحَدًا عَطَاءً أَوْسَعَ وَلَا أَفْضَلْ مِنَ الصَّبْرِ. Den dunya vi lever i sabr. När vi dyrkar Allah, vi lever i sabr. När vi avstår från haram, vi lever i sabr. När det händer oss olika prövningar, vi lever i sabr. Och det gäller att ha sabr. Tills vi möter profeten sallallahu alaihi wasallam vid hans haud. Må Allah subhanahu wa ta'ala gör att det som vi har sagt i nitta. Och om det är något fel, det är från mig och shaitan. Och Allah och profeten är rent födda ifrån det. Subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilayk.